och välkomna till oss. Här bor vi. Det som var väldigt skönt med att flytta till hus var ju att få en trädgård. Ja. Och kunna öppna upp och kunna släppa ut barnen och sitta ute på sommaren. Det längtade man ju efter när man bodde i stan. Det är nybyggt och det är också skönt för att det är ingen som har bott där. Det är ingen som har varit på toaletten här och det är ingen som har använt köket. Nej, så att det, man har liksom ingen annans skit. Nej, precis. Nej, det är ju jättelyxigt att få flytta in i ett helt nytt hus. Mm. Det fanns ju ändå ganska många tillval att göra. Både liksom vad gäller färgmässigt på luckor och olika handtag och bänkskivor och liksom så. Sen har vi tvättstuga här då med groventré, vilket är jätteskönt att ha när man har hund. Eftersom större delen av året är det blött och smutsigt och så, då är det väldigt skönt att kunna ta den vägen. Sen har vi valt att bygga in våran trappa så att vi har fått som ett förråd under den. Och det sväljer ganska mycket grejer, så det är väldigt skönt att ha det. Här har vi husets största sovrum, som vi har tagit till vårat sovrum. Vi har lite garderober här i sovrummet också som erbjuder god förvaring. Och det är lugnt och skönt och tyst i och med att vi har skogen precis utanför fönstret. Så att, det är ett jättebra, perfekt sovrum. Och här har vi som ett litet allrum också. Och här sitter Sigge gärna och läser lite böcker ibland och tittar på sina barnprogram och så. Så det är käckt att ha som ett extra litet vardagsrum eller vad man ska säga. Vi har ju klickat väldigt bra allihopa där. Och umgås ju ganska mycket. Ja, det gör vi. Och alla har ju barn i någorlunda samma ålder. Mm. Så att det är väldigt roligt. Det blir mer en naturlig... Ja, men precis. Så att vi är goda grannar. Det finns ingen trafik där. Det är ju det som är så bra på våran lilla gata här. Att det kommer nästan ingen trafik. Till Älvängens centrum. Som ändå är bra tycker jag, för att du har ju allting som du behöver. Man har apotek och man har mataffärer, det finns blomsteraffärer, bibliotek, folktandvården, allt det här du behöver i din vardag. Men nu har vi som sagt möjligheten med pendeln och snabbt och enkelt komma in till stan och fortfarande ha Göteborgs stora utbud av restauranger och butiker och diverse nöjen. Men samtidigt vårt hus med trädgård och lite lugn och ro på landet. Ja. Ja.